När jag var bara 4 år frågade jag morsan, vad ska jag bli? Ska jag bli råtta eller schimpans? Morsan hon log och sa, vi är Hammarby, vi hejar på Hammarby. Åh Hammarby, åh Hammarby, vi är Hammarby, vi hejar på Hammarby. Åh Hammarby, åh Hammarby. När jag var bara 4 år frågar jag morsan, vad ska jag bli? Ska jag bli råtta eller schimpans? Morsan hon log och sa, vi är Hammarby, vi hejar på Hammarby. Åh Hammarby, åh Hammarby, vi är Hammarby, vi hejar på Hammarby. Åh Hammarby, åh Hammarby. Och så vidare. Forza Bayern.